prefix för stora tal. Fokus för den här avsnittet är att kunna skriva i enheter meter. Okej? Okay? Som är förkortning M. Så för att förstå hur du ska lösa uppgifter som finns på tavlan, du måste skilja mellan två saker. Det ena är bokstav K. K är ett exempel av prefix i matematik. Och den står för kilo, som också betyder tusen. Vad betyder den här? Det betyder att när en kompis frågar dig hur långt du bor från skolan och du säger att du bor 5 kilometer från skolan. Du säger så för att du vill inte säga att du bor 5000 meter från skolan. För det är egentligen samma sak. När du svarar på en sån fråga, när din kompis frågar dig det, hur långt bor du från skolan? Du har använt 5 kilometer för att det känns mer lämpligt att du säger så. Du är inte van med att säga att du bor 5000 kilometer från, att du bor 5000 meter från skolan. Så vad betyder denna? Att istället för att säga 5000 meter, du har sagt nu att du bor 5 kilometer. Så bokstav K, kilo, ett sätt att beskriva tusen i matematik. All right? Så skriv i enheter meter. Det betyder att när du svarar på den här frågan, du måste ha kvar meter enhet. Så vad är det som försvinner då? K. Du ersätter K med tusen. Så svaret i första frågan är då hur tusen meter. Så du måste ha kvar meter. Eftersom det står skrivet i enheten meter. Så den här är ett avstånd som är 7000 meter. Men som man har med lämpligt beskriva som 7 kilometer. Så när du skriver i enheten meter i den här uppgiften. Du måste behålla meter. Okej? Och till den nästa uppgift då. Då har du 170. Och sen kilo betyder 1000. 170 000 meter. Okej? Så du ska ha kvar meter. 170 000 meter. Och uppgift C står där, men vi kan fortsätta så här. Så här har du 1,3. Om du vill, du kan tolka det som att du ska multiplicera med 1000. Okej, du kan göra så också. Men viktigaste när du löser den här uppgiften, lyssna, är att när du löser den här uppgiften och svarar i meter. Alltså det är 1,3. Okej? Här ser du 1 och där ser du tusental. Så du måste ha i svaret att 1 behåller den här tusentals värde som den har. Okej, 1000 med 1300 meter. 1300 meter. Här kan du inte lägga 3 nollor. Jätteviktigt att se att den första tiden, det hjälper oss att liksom få 3 tiondelar till 3 ental och sen multiplicera med 100. Okej? Låt mig säga den här en gång till. Många gånger när man har gett den uppgiften till eleverna för första gången utan någon förklaring, eftersom lärare har sagt att kilo betyder tusen, då är det så att eleverna skriver 1
3 och sen lägger 3 nollor. För att man har sagt att så den här blir vad fel svar. Om du svarar så, det är fel svar. Du får inte svara som 13 000 meter för att du har ett där. Det är 13. Så 1 000 måste du ha i svaret. I ditt svar måste 1 behålla tusentals värde. Okej? Okay? Så du kan resonera så här. Du har 1,3 gånger 10 och sen gånger 100. Så här kan du resonera. Så 1,3 gånger 10 blir 13. Och sen gånger 100 blir 2 nollor. Så rätt svar till den här uppgiften är 1300 meter. Inte 13 000 som vi har sagt det många gånger. Okay? Vi har där 0,05 kilometer. Så vi kan vänta med den här 0,8. Jag kommer tillbaka till den. Och här har vi 0,05. På samma sätt, eftersom kilo betyder tusen, då kan du tänka på att när du låser den här uppgiften, du egentligen multiplicerar med tusen och behåller meterenhet. Okej? Okay? Så vad händer när du multiplicerar 0,05 med tusen? 0,05 själv kallas för 500 delar. Alltså den här talet kallas för 500 delar. Så om du multiplicerar 500 delar med 100 och sen 10. För att 1000 är samma som 100 gånger 10. Okej? Okay? Så när du har 0,05. Gällande matematikspråk nu. Det kallas för 500 delar. Om du multiplicerar 500 delar med 100. Det kommer att bli 5 ental. Och sen gånger 10. Så det blir 50 meter. Så vad vi kommer fram till är att. När du har ett tal som är 500 delar. Om du vill få den till helt tal, eftersom det är 500 delar, om du multiplicerar det med 100, det kommer att bli 5 en tal. 5 hela talet, okej? Okay? Men du multiplicerar med 1000, så det blir då 50 meter som är rätt svar till denna frågan. Och sen har vi också 0,8 kilometer. 0,8 kilometer som är då 800 meter. När jag har lagt tid på att berätta om 1,3 kilometer och sen 0,05 kilometer, sen tänkte jag att vi svarar på den där direkt som du förväntar, eller hur? Mm? Att varför pratar han så mycket om den här, om det är så enkelt? Nej, det finns några av oss som verkligen behöver den här typ av förklaring för att förstå att 0,05 kilometer betyder 0,05 multiplicerat med 1000 meter där. Och sen 500 delar multiplicerat med 100 blir 5. Sen 5 gånger 10 blir 50. Så om man tänker på liknande sätt, då blir 0,8 kilometer lika med 800 meter. Jag hoppas att du får någonting av mina förklaringar. Lycka till!